Isso. Som försöker väl ändå öppna upp för det. Och då kommer den lucka där till slut och det blir exakt en repris. Den här gången dock sett om den lågt. Och då har vi 7-0. Och då gör mål i gången två. Och vad är det? Bara någon sekund efter det här, va? Ja, jag är väldigt imponerad.